I Seriously Mix Sessions har vi Yamandu, mer eller mindre känd som Rat. Rat har en förbläst för vrickade remixer. Chansen är stor att han låter känner igen, fast det är en ny tappning när han står bakom spakarna. Den senaste tiden har också Rat börjat släppa bootleg som bland annat har uppmärksammats av bloggen med musiklinje. Tja, det är jag som är Rat. Jag kommer spela lite 128 till 140 bpm med Electro House of Trap. Det kommer tonars mixat och det blir lite nya egna Da da da.
We'll be right back.
flow with my cess. I confess I burned the hole in your mattress. Yes, yes, it was me. I plead guilty and at the count of three I pull back my duvet and make my way to the refrigerator. One dry potato inside.